Även om det inte känns så när klockan ringer på morgonen så är kroppen anpassad för rörelse. Fysisk aktivitet har en mängd positiva effekter, både på kropp och psyke. Hög ålder, sjukdom eller funktionsnedsättning kan göra att man inte kan röra sig som man gjort tidigare. Och att vara sängliggande eller stillasittande under en längre tid leder till en rad negativa konsekvenser. Jag ska nu översiktligt gå igenom hur kroppen påverkas vid inaktivitet, eller det som kallas för sänglägeskomplikationer. Långvarigt sängläge leder till att hjärtat minskar i storlek och pumpförmågan blir sämre. Risken ökar för att en blodpropp ska bildas. En blodpropp kan bildas i kroppens alla kärl, men det är vanligt att det uppstår i underbenets vener. Det kallas för en djup ventrombos. Om en djup ventrombos uppstår så blir underbenet rodnat, svullet, värmeökat och ömt. Och delar av eller hela den här blodproppen kan lossna och då kallas den för en emboli. Den här embolin kommer att följa med i blodströmmens riktning och fastna antingen i hjärtat eller i lungorna. Och det här är ett livshotande tillstånd och det är därför det är så viktigt att tidigt uppmärksamma förändringar i underbenen. En person som är sängliggande behöver regelbundet få huden inspekterad. Om huden utsätts för tryck under längre tid så kan ett trycksår uppstå. Äldre, undernärda och sköra personer med nedsatt cirkulation har särskilt ökad risk att drabbas av trycksår. Eventuella förändringar på huden som rodnader eller sår ska genast åtgärdas. Vid långvarigt sängläge så är inte andningsarbetet lika effektivt som när vi är uppe och rör på oss. Eftersom alla andningsmuskler inte används så blir också musklerna med tiden allt svagare. Att ligga ner eller sitta i hopsjunken en längre tid gör att lungblåsorna i lungorna riskerar att sjunka ihop, vilket kallas för atelektaser. Hela tiden så produceras lite slem i våra luftvägar, vilket är helt normalt. Men med en ytlig andning under en längre tid så riskerar det här slemmet att istället stanna kvar i våra luftvägar istället för att vi ska hosta upp det. Och risken ökar för att drabbas av en lunginflammation. En inflammerad lungvävnad har svårare att ta upp syre och man kan få andningssvårigheter. Även trötthet, hosta, feber och smärta i bröstet när man andas eller hostar. För att minska risken för försämrat andningsarbete så bör vårdtagaren regelbundet byta ställning och djupandas. Vid djupandning så ventileras hela lungorna och lungvävnaden sträcks ut. Detta förebygger både lunginflammation och atelektaser. Man kan också träna lungorna genom att andas mot ett motstånd. Det gör att luftvägarna öppnas upp och gör det också lättare att hosta upp slem. Skelett, muskler, leder mår bra av rörelse och aktivitet. Vid inaktivitet så förlorar man snabbt både styrka och rörelseförmåga. Muskler blir korta och svaga. Leder förlorar en del av sin rörlighet. Och skelettet tappar i styrka och fasthet. Om muskler, leder och senor inte används så blir de stela. Och kan orsaka smärtsamma felställningar som kallas för kontrakturer. Kontrakturer förebyggs genom att muskler och leder regelbundet böjs och sträcks. Detta kallas för kontrakturprofylax. Inaktivitet leder till långsammare tarmrörelser, vilket ökar risken för förstoppning, obstipation. Får man även i sig för lite vätska, ja då ökar risken för förstoppning ytterligare.
Det finns hjälpmedel som gör det lättare att både kissa och sköta magen i sängen. Men det bästa är helt klart att få sitta upprätt på toaletten, om det är möjligt. Och att sitta på toaletten gör det lättare att sköta kroppens behov. Och både tarm och urinblåsa töms lättare om vårdtagaren sitter upp. Om urinblåsan inte töms fullständigt så finns det lite urin kvar i blåsan, vilket kallas för residualurin, vilket ökar risken för urinvägsinfektion. Som du förstår så leder långvarigt sängläge och inaktivitet till en lång rad av komplikationer. Och som vårdpersonal har du en skyldighet att upptäcka och förebygga. Och vårdtagaren behöver här ha ett helt team omkring sig, bestående av bland annat undersköterska, sjuksköterska, arbetsterapeut, fysioterapeut och läkare. Den här videon är förstås inte heltäckande, men jag hoppas att jag har lyckats förmedla vikten av förebyggande arbete, aktivitet och omtanke.